Är du överdrivet kritisk mot dig själv? Flera har hört av sig och frågat mig om råd kring hur man kan göra om man är extremt självkritisk. Mitt absolut bästa råd är att öva på självmedkänsla. Det här är inget som kommer över en natt. Det kan krävas mycket träning, men det är ett så mycket trevligare förhållningssätt att ha gentemot sig själv. Självmedkänsla innebär att du är snäll mot dig själv när du har det jobbigt. Att du behandlar dig själv med samma vänlighet, omtanke och omsorg som du skulle behandla din bästa vän med. Du skulle förmodligen aldrig komma på tanken att börja skrika taskigheter eller börja kritisera din bästa vän när han eller hon lider och har det svårt och känner sig misslyckad redan. Tvärtom, om du är en bra vän så går du in och stöttar och är vänlig mot din kompis. Varför ska du behandla dig själv annorlunda? Nästa gång din inre kritiker sätter igång och börjar häva ur sig elakheter mot dig, stå upp för dig själv då. Gå in och liksom ställ upp för dig själv och stötta. Precis som du skulle göra om en god vän blev utsatt för elaka kommentarer. Då går du in och stöttar. Gör det för dig själv också. Försök att bli din egen bästa supporter istället för din värsta kritiker.